I kvällens Stalkers får vi möta två systrar där den enes före detta sambo gjort bådas liv till ett helvete. Klart jag är jätteorolig att han ska hitta hon. För han har ju själv sagt att han ska ge hon ett nackskott. Han sitter så ovanpå mig och slår huvudet mot stengolvet. Jag blir så rädd så jag kissar på mig till och med. Från en psykisk och fysisk misshandel där den ena systern tvingas fly har han nu när han inte får tag på sitt ex riktat trakasserierna mot den andra systern. Pass om det blir någon ändring. Vars vardag nu blivit en kamp mot dödshot och rädslan för att stalken ska dyka upp när hon minst anar det. Jävla svin, ska åka fast. Varje år lever 150 000 svenskar i rädsla. Genom psykisk terror får de sin vardag förstörd. Problemet är så stort att det fått ett eget namn. Stalking. Olovlig förföljelse som kan få förödande konsekvenser. Ibland med dödlig utgång. Maktlösheten hos de utsatta är total när de gjort allt för att stoppa terrorn. Men den bara fortsätter. Vi tar vid där samhället misslyckats. Med hjälp av experter och säkerhetspersoner ska vi hjälpa de utsatta att få stopp på stalken innan det är för sent. Hoppas att det blir någon ändring. Jävla svin, ska åka fast. Ja, jag vet inte. Men... Som man själv sa, den som ger sig mig leken får leken tåla. Hej Susanne. Skicka detta brev direkt till Camilla utan att öppna det. Du är en jävla olyckskorp. Och så fort du trängde dig på så förstörde du allas liv. Så gör fan inte mer än du behöver för din syster. Du kan inte hjälpa henne, bara stympa henne. Tror ni jag är rädd eller? Leker ni med mig, får ni leka klart. Det här brevet är bara ett i mängden som skickats från Robin till Susanne. Susannes syster Camilla levde ihop med Robin i 25 år. En vardag som präglades av terror. Han sitter så ovanpå mig och slår huvudet mot stengolvet. Jag blir så rädd så jag kissar på mig till och med. Efter att ha flytt lever Camilla idag med skyddad identitet. Med rädslan att Robin ska hitta henne finns fortfarande kvar. Klart jag är jätteorolig att han ska hitta hon. För han har ju själv sagt att han ska ge hon ett nackskott. När Robin nu inte längre får tag på Camilla riktar han sin ilska mot Susanne och hennes familj. Under de senaste åren har de fått utstå allt från hot till anklagelser och polisanmälningar med fabricerade bevis. Något som fått dem att frukta för hela familjens säkerhet. ...1986 var året då Camilla och Robin träffades i Sundsvall. Något som till en början verkade vara en solskenshistoria, men som utvecklades till en mardröm för henne. Jag träffade på ett uteställe i Sundsvall som heter Strandhotell. Jag var 16-17 år då. Han var väl lite spännande så där. Sen visste jag att han var halvitalienare och hade släktingar nere i Italien. Min dröm var att bli reseledare. Och nu skulle jag få chansen att flytta dit då. Han var min biljett till äventyret. Med drömmar om äventyr och ett liv i Italien började Camilla så smått vävas in i Robins värld. En värld som enligt henne bestod av hans behov att kontrollera henne. Ja, han var ju väldigt kontrollerande. Det var han ju redan när vi bodde i Sundsvall. Men man tyckte liksom... Och han bryr sig om mig, skjutsar mig till och från arbetet och vi ska prata varje gång jag har rast. Sen var det bara han och jag liksom. Hade jag bokat tid på solarium så kom jag ner och då, okej, du skulle ha varit här för en timme sen. Då hade han ställt om klockan så att jag skulle missa de sakerna. Och det blev mer och mer sådana konstiga saker som hände. Trots alla tecken på att allt inte stod rätt till drogs Camilla djupare in i förhållandet med Robin.
Meningen var att vi skulle dra till Italien då. Jag sa upp mig från mitt arbete. Och vi åkte i en husbil med hela vårt bohag. Men vi kuskade runt i Sverige och sen hamnade vi i Karlskrona. Och där blev vi kvar. Camilla levde i villfarelsen att hon och Robin ändå skulle flytta till Italien i framtiden. För henne var Karlskrona bara en anhalt på vägen. Men sakta men säkert blev hon allt mer isolerad från omvärlden. Då bodde vi i en helt ny stad. Jag hade inga vänner, inga bekanta. Släkt och vänner var inte heller så mycket kontakt. De plockades bort en och en eftersom liksom. Så hade jag ju lite brevkontakt med min bästa väninna. Men sen blev det ju mer och mer sällan. Och sen kunde jag hitta brev under mattor och sånt. Och undra liksom, vad är det här för någonting? Nej, då skulle jag han ta fram dem då. Någon dag när det passade mig att läsa de breven. Efter en tid i Karlskrona levde Camilla helt i Robins värld. Problemen hopade sig för henne. Jag fick inte ha vilka kläder jag ville på mig. Jag fick absolut inte ha jeans, jag fick inte färga håret. Jag fick inte lyssna på vilken musik jag ville. Jag fick inte göra någonting överhuvudtaget. Han skulle bestämma allt liksom hela tiden. Och till hårfrisörskan, det kunde jag inte göra. Jag kommer ihåg att jag gjorde det en gång. Och då var det, när jag kom därifrån, då var det verkligen hån. Vad fan har du gjort med ditt hår liksom? Och det var verkligen så att syka ner. Trots att Camilla säger sig fara illa i relationen med Robin stannar hon kvar. 1987 fick hon och Robin sitt första barn. Man kände att det var inte riktigt rätt, men man fanns i det ändå på något konstigt vis. 87 fick vi vår första dotter. Och jag fick inte vara kvar på BB. Utan på eget bevåg så skrev han ut mig därifrån. Han ansvarade för att jag skulle klara av att åka hem i det skick som jag var då. Och det var inte i bra skick. Och hon fick ju det här barnet. Och mamma skulle åka och hälsa på hon. Men hon var inte insläppt. Herregud, hon hade fått ett barnbarn. 89 får vi vår andra dotter. Kom ihåg, jag åkte in på förlossningen och sköterskan sa då att det var så långt gånget så att jag behövde inte bedövning. Så att han rök ihop med sköterskan, skrek och sa att hon ska ha bedövning. Och där låg jag skulle föda och han stod med sitt aggressiva utbrott. Så hon fick ge mig bedövningen som inte funkade lik förbaskat. Väl hemma från sjukhuset fortsatte Camilla att hållas isolerad från släkt och vänner. Det skulle dröja ända fram till juli 2008, alltså hela 19 år senare, då Camilla till slut lyckades få igenom att hennes mamma skulle få komma och träffa sina nu vuxna barnbarn. Efter en jäkla massa hot och skrik och så fick hon äntligen komma på besök. Och vi satt och pratade en hel dag och sen på kvällen då berättade hon att hon hade tagit med sig min syster. Mamma ville inte åka själv, för hon kände sig orolig. Så att jag följde med, utan att hon visste någonting. Och jag visste att nu blir det hus i helvete. Det var mamma hon hade blivit godkänd att träffa, inte mig. För jag var ett stort hot. Camilla ringde då och frågade om även systern skulle få komma på besök. Robin sa nej. Men trots riskerna för repressalier vågade Camilla efter 19 år bjuda in sin syster Susanne till sitt hem. Det är helt overkligt. Det var helt underbart att träffa henne. Sen fick jag träffa hennes barn också. Och det kändes ju overkligt, för det var två vuxna tjejer. Med tanke på att jag hade aldrig träffat dem. Jag höll ju masken. Jag visste ju att jag kan inte berätta hur det ligger till. Den psykiska terror han höll på med. Och jag gjorde ju allt för att försöka läsa av hon. Vad hon var i för skick. Och det var ju liksom känselspröterna rätt ut på mig direkt. Jag kunde inte vara glad. Men det kändes samtidigt bra att de fick träffa bägge mina döttrar och att de fick träffa sin mormor och sin moster. När Susanne till slut hade fått träffa Camilla förstod hon att allting inte stod rätt till i sin systers familj.
absolut var det någonting som var fel med tanke på att han inte ville träffa oss. Sen åkte de hem. Det kändes sorgligt och det kändes tomt. Jag hade sån ångest i kroppen när jag for hem så jag höll på att bryta ihop. Både jag och mamma mådde dåligt. Jag visste nu skulle jag ju möta han igen då. Han skulle ha korsförhör om hur det hade varit. Vad hade vi pratat om? Hade de hjärntvättat mig? Han kunde även vara fysiskt våldsam. Jag kommer ihåg en gång när han hade flippat över totalt. Jag gick in och satte mig på toaletten och borstade tänderna. Och då kom han fram och ställde sig framför mig. Och jag känner verkligen hatet kokandes i honom. Och jag vet att tittar jag upp så kommer han att sopa till mig. Så jag reser mig upp och han står i vägen så jag får putta han åt sidan. Så ska jag gå in i köket och då tar han tag i mig och slänger ner mig i golvet. Och slår huvudet mot stengolvet. Och jag vet att jag fruktar för mitt liv då. Jag blir så rädd så jag kissar på mig till och med. Och så säger jag det. Ska du inte höra mig så gör det nu då, din jävel. Och då tar han tag i håret och slänger det åt andra sidan så att bägge mina tinningar är dunkade i golvet. Och sen har jag hela mitt ansikte blivit blått efter det och jag blir sängliggande i en vecka med sprängande huvudvärk. Det var en av gångerna. Efter pausen. Då fick jag ju sms. Hur ska du betala? Med ditt liv eller någon annans? Vad fan är det så här? Gå hitåt. Gå in. Om de känner sig följda av dig, kan du hjälpa dem att bli av med det här? Nej, de ska få betala för hela livet. Kommer inte jag in nu, då vet jag att jag är död. I kvällens Stalkers får vi möta två systrar där den enes före detta sambo gjort bådas liv till ett helvete. Han har ju själv sagt att han ska ge hon ett nackskott. Där den ena systern tvingas fly har han nu när han inte får tag på sitt ex riktat trakasserierna mot den andra systern. Hoppas att det blir någon ändring. Vid tiden för 2010 hade Camilla levt isolerad i mer än 20 år. Hon känner sig mer och mer hotad av sin sambo, vilket får henne att återigen vilja träffa sin syster och sin mamma som hon precis just återfått kontakten. Jag går emot honom på alla sätt och vis. Och säger att mamma och syster ska komma på besök. Jag fattar att det blir krig, men jag ska ha min kontakt med dem. Så jag och mamma, vi åkte dit, så åkte vi på stan. Och så börjar med sina stryka sms på telefon som vanligt. Då kom första meddelandet. Snygg frisyr syrran din har. Ska du inte klippa det du och horjävel? Och de märker att jag är ju nere i humöret. Då stod han förmodligen rätt över. Och då kom ju allt. Vi for ju hem då till huset. Och så när hon började fara runt väggarna och kolla om det fanns några mikrofoner bakom för tavlorna, då förstod vi att det här är inget bra. Ja, så tänker jag visa varför jag är ledsen och nere. Så får de läsa meddelandena. Alltså, det fanns inte. Jag trodde inte det var sant. Och då säger syran, inser du allvaret i det här? Det här är rena jävla hot som du får. Det här är ju helt sjukt. Och jag berättar, så här lever jag liksom. Och de är väldigt bekymrade. Jag ska köra dem till flygplatsen och tårarna rinner. Och de säger, vi måste göra någonting åt det här. Du kan inte leva kvar i det här. De flyger hem och jag tänker det var sista gången jag såg dem. För nu har jag öppnat upp mig och han kommer märka det på mig. Och så åkte jag hem och ringde pappa. Och så åt han, nu måste vi göra någonting. Camillas pappa tog fram telefonnumret till kvinnojouren och skickade det till en hemlig mobiltelefon som Camilla hade. En telefon som hon skaffade för att kunna kommunicera med utan att bli kontrollerad. Och i juli 2010 kom dagen då allt blev för mycket för Camilla. Det var en morgon då. Som vanligt var han elak, aggressiv, hade en skitdag och det gick ut över mig. Så jag blir naturligtvis jätteledsen. Vi har två bilar. Han tar med sig bilnyckeln till bilen som blir kvar och så drar han iväg själv med den andra bilen. Så att jag ska inte kunna förflytta mig. Själv sitter jag kvar i huset jättedeppig. Sen kommer han tillbaka. Lägger bilnycklarna på en hylla där på nedre våningen. Så går jag upp och sätter sig och kollar på tv. Så jag smyger mig ut, sätter på mig skorna, tar bilnyckeln och går ut och sätter mig i bilen.
kom han ut springandes till bilen. Öppna dörrjäveln. Öppna dörrjäveln! Jag bara sitter där med hjärtklappning. Och så säger han igen, öppna bildörren din jävel. Jag tänker, jag kan inte göra det. Sen springer han in i huset. Jag fattar, nu ska han hämta reservnyckeln. Slita ut mig ur bilen. Så jag startar bilen och kör därifrån. Kollar i backspegeln hela tiden. Sen kör jag in i skogen på kringelkrångel vägar. Och stannar och tror hela tiden att han ska hitta mig likförbannat. Jag sitter där och står grejerna. Så tänker jag, vad fan ska jag göra? Och då tänker jag, jag har numret till kvinnojouren och jag ringer det. Så förklarar hon vägen in till kvinnojourens hemliga kontor. Jag sa, kommer inte jag in nu, då vet du att jag är död. I 4 månader skyddades Camilla av kvinnojouren som tog hotet från Robin på största allvar. Och för att få hjälp att gömma sig fick hon också skyddad identitet tillsammans med en hemlig lägenhet in i Karlskrona. Men det var bara en tillfällig lösning. Karlskrona är en liten stad. Jag levde med gardinerna fördragen. Jag gick ut förklädd på kvällstid när det mörknade och var ju hela tiden orolig. Det gick några månader och jag hade varit och handlade. Det var kvällen, jag var förklädd. Jag kom hem till min adress då, slog in portkoden, gick in. Jag hörde låset klickade igen och sen hör jag att någon rycker i dörren. Och jag vände mig om och där står den där mannen. Jag blir panikslagen. Jag springer upp i lägenheten. Jag törs inte tända lampan för då vet hon även vilken av lägenheterna jag bor i. Och jag ringer 112. Och de är där inom några minuter med 2 patruller. Polisen som kommer till platsen söker av området men hittar inte Robin. Camilla gör en polisanmälan om händelsen. Hon inser nu att han vet i vilket hus hon bor i. Sen blir jag kvar i lägenheten i en vecka. Jag sitter bara inne. Fördragna gardiner, törs inte tända, helt paranoid. Jag tänker att jag måste sälja bilen, jag måste ha pengar så att jag kan ta mig härifrån. Så för första gången på en vecka så går jag ut utanför i verkligheten igen. Så kommer en bil körande sakta emot mig. Så hör jag att den stannar. Och sen hör jag springande steg som kommer snett bakifrån. Och där kommer han. Han börjar putta mig. Hör du din jävel, lyssna nu jävligt noga på mig. Jag har mitt överfallslarm, jag rycker det. Och då får han panik. Jag tar upp telefon och så ringer 112 och skriker och säger, han är här nu, ni måste komma fort som satan. Återigen kommer polisen till platsen men lyckas inte heller den här gången hitta någon. Camilla inser att situationen är akut och ohållbar. Och nu är det ännu mer panik, jag måste därifrån. Och på ganska kort tid så har jag tömt lägenheten. Syrran fixar en hyrbil till mig där jag stoppar hela mitt liv. Och sen åker jag från Karlskrona upp till Sundsvall. Camilla gjorde sin polisanmälan under hösten 2010, men förundersökningen lades ner på grund av bristande bevis. Och trots att hon befann sig i säkerhet på en annan ort så skulle det här bara vara början på ett nytt sorts helvete, både för Camilla och hennes anhöriga. Ja, efter det här var inte han kunnat hitta mig, men då har jag tagit kontakt med min pappa, hans fru, med min mamma, med min syster och hennes man. Och skicka hot och skicka postförsändelser, skicka mordhot. Allt för att han ska tag på mig. Sanna och jag är på väg hem till Camillas syster Susanne för att se om vi kan hjälpa henne att bli fri från sin förföljare. Om vi ska lyckas få honom att sluta terrorisera så måste vi först få en bättre uppfattning om människan bakom. Hur ofta han hör av sig och på vilket sätt han hör av sig. Okej, Susanne. Det här bottnar egentligen i din systers förhållande med sin exman, eller hur? Ja, det gör det. När hon flyttade ut från kvinnojouren då fick hon skyddad identitet. Fick ju inte han tag på henne. Och då började han med oss. Hur har det här sett ut då? Hans kontakter och sånt? Ja, han har ju skickat såna här små grejer som att jag ska säga åt att göra det och det. Och gör du inte det så får du stå ditt kast ungefär. Och jag kan garantera er att jag är ingen man förolämpar med lögner och förtal. Jag glömmer ingenting. Be henne kontakta mig nu. Förstå att jag menar detta. Han har kunnat skriva ett sms. Såg du vad som hände i Ystad i natt? Läste du tidningen vad som hände där? Så där kan det gå om man pratar för mycket. Och så kanske det är någon som har blivit ihjälslagen.
small ordentligt i Ystad i natt. Någon som varit lite pratglad. Vad har ni hittat på då? Ibland när jag har varit på jobb så har jag sprungit upp och tagit en rast och tittat på telefon. Ja, då har han skickat MMS, en bild på dagsfärska tidningar från Pressbyrån som ligger 100 meter bort. Jag har ju fått ringt efter Magnus och vi har fått gått ut bakvägen. Magnus är din man? Magnus är min man, ja. Men vad är det han vill? Han vill ju ha kontakt med, men samtidigt så vill han nog, alltså få inte han henne så ska ingen annan ha henne heller. När Susanne gjort klart för Robin att hon inte vill ha någon kontakt med honom skärps tonen i de sms hon får. Som här till exempel, så då fick jag ju sms som det bland annat stod att du skyldig mig 500 000 kronor och 2 liv. Hur ska du betala? Med ditt liv eller någon annans? Du är den dödaste jäveln. Du ska bort. SMSen har skickats från ett och samma kontantkortsnummer. Användaren har inte kunnat spåras, men eftersom hoten riktats direkt till Susanne och budskapet överensstämmer med den ilska som Robin tidigare visat, så är det högst sannolikt att det är han som står bakom dem. Susanne har även fått andra föremål skickade till sig. 3 DVD, kallblodiga mord, ouppklarat, tjuvar. Och det här kommer bara utan avsändare eller någonting? Det bara finns i den brevlåda plötsligt? Ja. Har ni anmält det här? Ja, det har vi. Och det här fick jag 1 september. Susanne har också fått sms från ett okänt nummer där någon utger sig för att vara en av Camillas döttrar. I smsen försöker den okända personen stressa fram ett snabbt svar. Det är ännu ett försök att få information om var Camilla befinner sig någonstans. Alltså låtsas han från henne, eller? Och han utser ju så att vara sin dotter då. Då ska han ju hetsa fram ifrån mig var hon, att jag ska svara och vart hon finns. Min syster skrev precis att något är på G idag. Kan ni åka, tror du? Detta var inte alls bra om det nu stämmer. Kan du hämta mig i Stockholm? Svara fort. Om Susanne hade svarat på sms:et och berättat var Camilla befann sig, så skulle det kunna sätta Camilla i en direkt farlig situation. Ett exempel på hur det skulle kunna ha gått var i augusti i år, då Camilla var på väg med buss för att besöka sin syster i Sundsvall. Min syster satt på rastplats nere vid vattnet. Och han kom och gick 7 meter från henne. Så det var ju jättenära. Hon ringde till mig och var ju helt panikslagen. Hon visste inte vad hon skulle göra. Vad fan? Ja, in i bussen, sa jag, och invänta chauffören och berätta situationen. Mycket riktigt så fick vi ju sen veta att han hade varit här. För då kom det en liten parkeringslapp där han hade parkerat någonstans här i stan. Men förföljandet och trakasserandet av systrarna tog inte slut där. Robin har även gett sig på Susannes övriga släkt och familj. Brandvarnare skickade han till pappa. Och då så hade han ju bakat in där i en mening att jag hoppas att ni har bra försäkring. Mm. Det har ju även kommit meddelanden med att vet sociala om att ni håller på med droger. Skulle de veta det så kanske de skulle ta ert barn. Och... Förstår du inte? Så läs igen och igen. Och skaffa er ett liv utan droger. Vet de sociala myndigheterna om vad ni håller på med där uppe? Alltså han har såna låga grejer att komma med så att allt får sänka oss. Mm. Vi kände ju bara, vad fan ska vi göra? Nu får det vara något slut på det här. Till slut blev trakasserierna så jobbiga att uthärda att Susannes man gick ut i lokalpressen och berättade om familjens situation. Det gav effekt och ledde till att Robin fick ett besöksförbud mot både Susanne och hennes man. Efter att ni lyckats få till ett kontaktförbud på honom, ja, så har han ju skickat grejer som ni har lämnat direkt till polisen. Ja, och då kom 2 paket efter hans kontaktförbud. Mm. Så han har ju redan överstigit det där. Mm. Ja, jag vill så att jag tar med mig det här. Vi har ju våra experter som kommer att titta på det här och försöka skapa sig en bild av hur han är. Mm. Så får vi se vad det kommer ut av det här då. Mm. Tack snälla. Hejdå. Medan Sanna stannar kvar och säkrar de nya bevisen tar jag med mig de gamla till våra experter för att de ska kunna analysera dem och göra en profil av stalken. Allt för att vi ska kunna hjälpa Susanne på bästa sätt. Det vi hittills vet om Susannes stalker är att han har förföljt Susanne i 2 år. Han har enligt Susanne skickat otaliga sms och brev med både dödshot och uppsåt att luska reda på var hans före detta sambo Camilla finns. Han har även skickat saker som kan tolkas som hot till både släkt och vänner. Och han har också sett sig i området där Susanne bor, vilket är mer än 80 mil från där han själv bor.
Vad fan gör så här? Kom hitåt. Gå in, gå in, gå in. Om de känner sig förföljda av dig, kan du hjälpa dem att bli av med den känslan? Nej, de ska få betala för hela livet. I kvällens Stalkers får vi möta två systrar där den enes före detta sambo gjort bådas liv till ett helvete. Han har ju själv sagt att han ska ge honom ett nackskott. Där den ena systern tvingas fly har han nu när han inte får tag på sitt ex riktat trakasserierna mot den andra systern. Hoppas att det blir någon ändring. Våra experter analyserar bevismaterialet för att bestämma vilken slags stalker vi har att göra med. De lägger upp en plan på hur vi ska kartlägga stalken och vilka risker som kan finnas vid en konfrontation. Allt för att få stalkandet att upphöra. Ja, då har vi fallet med Susanne och hennes förföljare Robin. Nu är det ju då sin ex-sambo Camilla som han är ute efter. Men det är Camillas syster Susanne som är utsatt för förföljelsen. Därför att han vet inte vad Camilla är, så han kan inte liksom förfölja henne. Varför gör han det? Varför har han valt nu henne? Ja, han väljer ju systern därför att han kan nå henne. Och i det här fallet så är det som så att om han kan nå henne så kan han utöva utpressning mot henne. Så att han förr eller senare får någon form av ledtråd till var hans före detta sambo finns någonstans. Det här är ju en man som är besatt och som inte har tänkt släppa den här kvinnan. Och det är utstuderat det han gör mot henne. Och samtidigt så är det väldigt svårt att kunna peka tillbaka och tala om att de här grejerna kom från honom och så vidare och så vidare. Men det är en del av hans plan. Nu finns det en plan och det här konsumerar ju då hans liv. Mm. Det finns liksom bara det här målet. Det finns inget annat mål. Peter, hans ton är väldigt aggressiv. Hur är han som person? Kan han bli aggressiv och farlig? Visst kan han bli våldsam. Han har alla kriterier för det. I partnerrelaterade stalkingfall, det är oftast där det grova våldet finns. Hur ska vi konfrontera den här Robin? Med tanke på vad du berättar så vill jag nog ha det här på en allmän plats, en öppen yta. Och framförallt inte trängd. Den här mannen måste ha en möjlighet att kunna gå därifrån. Jag uppmanar till försiktighet. För jag tror också att han kan göra något utfall när konfrontationen väl är ett faktum. Att han begriper vad som håller på att hända. Och här vill jag att du är varsam. Riktigt varsam. Och även också håller en god distans till honom. Och gärna ett 112 inlagt i luren. Tack. Det vi hittills vet om Robin är att han är en så kallad relationsstalker, den vanligaste formen av förföljare där offret och gärningsmannen känner varandra sedan tidigare och där risken för våld och allvarliga trakasserier är stor. Just det här beskedet att jag vill lämna dig, jag tänker inte vara tillsammans med dig längre, det är ju så förolämpande för maken. Mannen blir extremt arg och har det då förekommit våld tidigare i relationen, då kan den här våldsspiralen eskalera. Och det är där vi har de här 20 kvinnorna per år som dödas av sina före detta män. För att kunna hitta och kartlägga den misstänkte stalkern har vi i vårt team två säkerhetskonsulter. Inför en kommande konfrontation spanar Musse och Jonas på den misstänkte stalkern för att kartlägga hans identitet och dagliga rutiner innan vi tar kontakt. De finns också med för att minimera risken vid en konfrontation. Enligt de uppgifter vi har bor Robin fortfarande kvar i det hus som han och Camilla hade tillsammans i Blekinge. Och det är dit vi är på väg nu. Men ju närmare vi kommer vårt mål, desto mer öde blir omgivningen. Problemet är att på en sträcka av ungefär en mil så var det bara 4 hus vi passerar. Vilket gör att jag skulle gissa på att trafiken här inte är alltför tät. Jonas parkerar bilen på ett säkert ställe, en bra bit från Robins hus, för att inte väcka några misstankar. Sen får vi gå till fots till den plats som han tror ska fungera för att inleda spaningarna. Den största risken när vi går här är att vi blir upptäckta av någon som bor i närheten och kanske känner honom och sprider vidare. Vi vill inte att någon ska se oss här. Nu börjar vi närma oss huset. Vi kommer fram till skogsbilen. Vi har perfekt uppsikt över huset och subjektet ska vara. Ungefär 150-200 meter kanske. Det som är risken här nu, har vi solen rakt emot oss.
Vilket jag måste vara försiktig när vi exponerar oss för att minst rörelse så är det lätt att se om man tittar hitåt. Ja, det gäller bara att inte exponera så mycket. Susanne har fått otaliga hotfulla sms från en person som hon är övertygad om är Robin. Då sms:erna kommit från olika oregistrerade kontantkortsnummer så har polisen haft svårt att binda dem till Robin. Robin har också anmält Susanne och hennes familj för olaga hot grundat på sms som Robin hävdat att Susannes familj skickat. Bland annat ska det ha stått att någon ska skicka en person för att sätta en kula i huvudet på honom och att han borde vara försiktig när han går ut. De här hoten skickas även dem från ett oregistrerat kontantkort. När polisen gjorde husrannsakan hos både Susanne och Robin kunde man inte hitta några bevis. Men hos Robin hittades flera olika kontantkortstelefoner med oregistrerade nummer. Dock inget av numren som används vid något av hoten. Det vi även noterat i undersökningen är hur sms:en skrivits. Alla sms, både Robins och det som påstås komma från Susannes familj, saknar mellanslag mellan kommatecknen, utropstecken och punkter på flera ställen. Detsamma gäller de sms som påstås komma från Camillas dotter. Vi tror oss därför kunna konstatera att samtliga sms sannolikt författats av en och samma person. Som det ser ut nu så verkar han inte vara hemma. Det ser alldeles släckt ut. Subjektet ska ha två stycken bilar och ingen står utanför huset. Troligtvis väntar vi nu på att någon av hans bilar ska komma tillbaka. Det är så många tror att spaning handlar om att det är mycket spänning och biljakt och liknande. Men i själva verket är väldigt mycket tålamod, väldigt mycket väntan. Men efter ett tag händer det något. Nu kom en bil som körde in på deras parkering. Och utstiger en man och en yngre kvinna. Gissa att det är subjektet som har kommit hem tillsammans med hans dotter. Så är bra, det borde vara två hemma i alla fall. Vi får vänta och se vad som händer. Jag gick in en sidoingång istället. Skumt. Men helt plötsligt upptäcker vi att det står någon i fönstret på övervåningen. Jag tror att någon står i fönstret. Jag måste kika. Ja, det står han där. Vad fan gör så här? Jonas börjar tvivla på att vår spaningsplats är säker. Och rätt som det är kommer Robin utspringande på gården. Kom hitåt. Gå in. Det ser ut som han är på väg rakt mot oss. Efter pausen. Han kommer att döda henne. För kan inte han få hon så ska väl ingen annan ha hon heller. Om de känner sig förföljda av dig, inte du hjälper dem att bli av med den känslan? Nej, de ska få betala för hela livet. I kvällens Stalkers får vi möta två systrar där den enes före detta sambo gjort bådas liv till ett helvete. Han har ju själv sagt att han ska ge hon ett nackskott. Där den ena systern tvingas fly har han nu när han inte får tag på sitt ex riktat trakasserierna mot den andra systern. Hoppas att det blir någon ändring. Efter att Robin har kommit tillbaks har Jonas precis sett någon titta ut genom fönstret. Jag tror att någon står i fönstret. Jonas börjar tvivla på att vår spaningsplats är säker. Och rätt som det är kommer Robin utspringande på gården. Gå in. Det ser ut som han är på väg rakt mot oss. Vart är det? På grund av att Robin kom springande rakt mot oss valde vi att inte ta några chanser. Vi drog oss tillbaka in i skogen och i skydd av mörkret lämnade vi spaningsplatsen för att inte riskera att bli upptäckta. Därför låter vi nästa dag en av våra spanare ringa på en annons som Robin lagt ut på nätet om en bil som han vill sälja.
Det vi kunnat sett av hans rutiner hittills är att han inte lämnar huset särskilt ofta. Och lyckas ställa till det vid en eventuell konfrontation. Dels så finns det en flyktort för han väldigt lätt för att vända på klacken och gå in i huset. En annan anledning är att han blir mer aggressiv istället för att vi gör det i närheten av hans hemma och känner sig kränkt. Det är någonting som vi har att tänka på att han kan vara. Men det är absolut sista utvägen. Ja, jag har det. Här vet vad skulle funka för mig idag. Annonsen visar sig bli ödesdiger för Robin. Telefonnumret stämmer nämligen överens med ett av de telefonnummer som hoten skickats ifrån. Vi noterar också att annonsen är lika slarvigt skriven som de hotfulla sms:en. De följer samma mönster, de saknar mellanslag efter kommatecken, punkter och utropstecken. Vi drar därför slutsatsen att det verkligen är Robin som förföljer Susanne och hennes familj. Nu är tiden knapp. Då vi stämt träff med Robin via bilannonsen har vi ungefär 3,5 timmar på oss att förbereda konfrontationen. Jonas skyndar sig för att hålla en genomgång med mig. Det här är bra. Jag tror det. Öppet och tryggt. Jag tror inte han känner sig trängd här. I och med att vi vet att han kan bli våldsam i vissa lägen så känns det här nog rätt bra plats för honom också. Vad kan gå snett här då? Kommer han reagera? Det värsta som kan hända är att han kan ju bli lite aggressiv när han förväntar sig att det ska bli en bilförsäljning. Och att han kommer i sin bil, sitter kvar i bilen. Mm. Och så fort han ser dig så åker han härifrån. Bra, då förstår jag någonting för. Okej, okay. Ja men då så. Då var vet. Yes. Alla konfrontationer är riskfyllda. Kanske särskilt den här. Och att vi gör konfrontationen, det gör vi naturligtvis för att få stopp på hans beteende. Och att de här kvinnorna som har lidit i flera år, att de får ett stopp på detta. Vad är det absolut värsta som skulle kunna hända? Eftersom det är min syster som han vill åt, det är att han kommer att döda henne. För kan inte han få hon så ska väl ingen annan ha hon heller. Tror du att han är kapabel till något sånt? Med tanke på de hot han har skickat till oss och vad han har gjort med henne under deras förhållande. Så ja, det är absolut. Tittar vi då inom det segment där det sker mest våldsbrott så är det just med relationsstalken. Och i Sverige så har vi idag ett 20-tal kvinnor som olyckligtvis får sätta livet till på grund av att vi inte kommer åt de här relationsstalkerna som Robin tillhör. Och därför är det så otroligt viktigt att de här konfrontationerna görs, att det upphör. Det är svårt att föreställa sig oron som det måste innebära. Mm. Känner ni er maktlösa? Ja, det gör vi. Så det skulle vara helt underbart om vi kunde få slut på allt det här. Genom att vi ska göra en konfrontation nu hoppas jag att han förstår att nu räcker det. Sluta. Lämna dem i fred. Det är det budskapet ska vara. Men i tonlag som lugnt och sansat. Inte ett aggressivt anslag från Hass utan ett lugnt anslag. Då tror jag det kan bli bra. Mm, då så. Susanne kommer att följa konfrontationen direkt. Hur känns det? Helt overkligt. Jag har ju aldrig sett personen i fråga levande. Den bilden jag känner av han, det är ju hot och elakheter det han har skickat till oss. Så det är väl det jag kommer få se nu också, antar jag. Ska vi se då? Mm. Alla är på plats. Han kör runt här nu. Men till slut kommer Robin. Den som går där nu. Är det han? Ja. Jag tycker vi kör nu. Han är utanför. Det har blivit dags för konfrontation. Hej. Hasaro heter jag. Jag kommer från ett tv-program som heter Stalker. Det är vi som har ringt om bilen, det blir inget bilköp. För vi har pratat med Susanne och Magnus som hävdar att du förföljer dem. Och det är därför vi kommer. Ja, för att vi vill höra vad du säger. Det telefonnumret som vi fick tag på dig igår är ju ett av dem som det har kommit sms till dem ifrån. Ja, det vet jag. Ja.
Men det vet vi. Det finns ju andra, du har ju ett kontaktförbud. Då tycker jag att vi ska kolla utredningen för att se det. Ingenting överhuvudtaget, jag har aldrig kontaktat dem. Då undrar jag, hur kommer det sig att du har fått ett kontaktförbud om du inte har haft kontakt med dem? För att de har inte skrivit grejer till sig själv från kontantkortnummer. Ja. Men vi vet ju att ett av numren går ju till dig, det vet vi ju. Jag har inte skickat någon. Men det vet vi ju. Ja, vi sa just det, vi vet ju inte. Jag har inte skickat någonting överhuvudtaget, men jag menar, det här ska de göra. Meningarna före så säger han att han har gjort det. Så du menar att det är du som är offret? Jag är helt klart offret. Men vem är det som skickar allt det här till dem, tror du? Hennes dårfamilj. Vad skulle syftet med det vara? Det är förstört mig. Det är helt osant. Varför vill du ha kontakt med dem? Det förstår jag inte. Jag vill inte ha kontakt med dem. Varför har du då motsatt kontaktförbudet om du inte vill ha kontakt med dem? Det är det jag inte riktigt förstår. Alltså, skulle du själv vilja ha ett besöksförbud med dem? Nej, men om jag skulle få det så skulle jag ju tänka till och undra varför. Om du bara säger att du vill inte ha kontakt med dem och inte kommer att göra det och inte... Heller. Och mitt kontaktförbud, annars kommer de få problem. Det kan jag säga. För jag ska inte ha något. Men varför bara det att du säger att om inte det här försvinner så ska de få se på annat? Det är liksom inte... Det är inte bra alltså. Det är inte bra att säga. Det är inte bra att behandla att jag kunde ha hållit mig så länge som jag gjort det är en gåta. Han dömer ju bara ut sig själv. Han kommer ju ingen vart med det där. Men det är väl klart, han vet väl inte vad han ska säga. Nej, men liksom, om de känner sig förföljda av dig, inte du hjälper dem att bli av med den känslan? Nej, det skulle jag aldrig hjälpa dem med den känslan. De ska få betala för det hela livet. Det de har gjort på fel, liksom, det här är inte sant. Tack, jag tror inte vi kommer så mycket längre utan... Bra, tack. Hur var det där nu då? Jag har fan inte ens ord. Jag har inte ord. Som han beskriver läget så är det ju ni snarare som trakasserar honom. Mm. Hur känns det att höra honom säga så? Jag tycker bara att det är löjligt, för jag vet att det inte är så. Jag vill inte ens ha med karln att göra. Jag tycker det är konstigt med tanke på att de har tagit någon gång och beslagtagit 5 telefoner med oregistrerade kontantkort i. Och vilken normal människa har 5 telefoner? Även om man förnekar alltihopa. Mm. Tror du att det beten då? Ja, det tror jag absolut. En månad efter konfrontationen återvänder vi till Susanne för att höra hur det har gått och om stalken slutat att trakassera henne och hennes familj. Hej! Hej! Då är vi förstås väldigt nyfikna. Hur har det gått? Det har gått jättebra. Har du det? Ja. På vilket sätt då? Jag har inte hört ett enda ord sen sist. Men inga paket, inga sms, ingenting sånt som kan tolkas? Ingenting. Hur tolkar du det här att han nu inte hör av sig? Han är nog lite rädd när han har fått ögonen på sig. Resultat av att vi har konfronterat honom, han är nu försiktig. Absolut, absolut. Får hoppas att det är så. Mm, det hoppas jag också. Tack snälla. Sedan vi konfronterade Robin så har han låtit Susanne och hennes familj vara i fred. Däremot fortsätter han att överklaga det kontaktförbud som utfärdats mot honom. Och vid sidan om allt detta pågår också en brottsutredning där han utreds för ofredande och olaga hot. Det här var det sista programmet för den här gången. Men vi fortsätter arbete och kommer att spela in fler program. Har du varit utsatt för stalkers och vill ha hjälp? Ta kontakt med oss på stalkers@strix.se. Och vill du veta hur det har gått för dem som har varit med i programmet, gå in på tv3.se/stalkers. Där kan du se helt nya avsnitt som vi spelat in efter att programmet sänds.